Här attackerar Israel Iran och kraftiga explosioner har hörts under natten mot fredag i huvudstaden Teheran. Israel har döpt den här operationen till Rising Lion och premiärminister Netanyahu säger att målet är att angripa Irans infrastruktur för kärnenergi, Irans raketfabriker och Irans militära kapacitet. Iran har å sin sida infört nationellt nödläge i hela landet och den iranska ledaren säger att Israel nu kan förvänta sig ett tungt straff.